morgon. Det är lördag. Lördag. Är det den 14? Lördag den 14. Det är... Jobbar du här? Och jag har fått en ny kamera! Ja, du har fått en ny kamera! Jag fick en för tidig födelsedagspresent av Kristoffer, han kunde inte hålla sig. Ja, det var faktiskt lite så. Jag har fått en Canon Legria Mini, så nu jäkla ska vi vlogga! Det är jättekul och den är så himla lätt och rolig att hålla i. Och man får liksom med alla. Smidigt det här. Hej, lycka. I alla fall, idag ska det handla om Adeli. Adeli ska för första gången gå till tandläkaren. Åh, det ska bli jättespännande. Adeli? Adeli, är du nervös? Nej. Nej. Vi kanske sa klockan är 10. 10. Det är tid 20 över, så vi är ute gott om tid idag. Ja. Så häng på, vet jag. Roligt att filma underifrån. Det är ändå fish eye, så det blir inte jäkla mycket roligare än så. Om jag är nervös. Filmar du nu? Välkommen till folktandvården. Jag ska mova. Kolla. Det är det första. Mova. Kolla. Det är mova som är så här. Åh, oh, jävlar. Gick jag in i skylten också. Använder du datorn? Det ser ut som att jag har jättestora bröst. Har du sett? Oj. Ja, men det där gick ju jättebra. Ja. Alltså det gick så bra så att jag glömde bort att filma. Ja. Jag har varit så emotional. Och jag var då i tandläkaren och sen... Jaha. Ja. Alltså hon var så duktig. Så jag glömde bort, alltså jag började grina för att hon blev så stor helt plötsligt. Så nu ska vi till second hand butiken. Ja. Du skulle leta åt mig. Är du med eller? Ja. Vi gick in till second hand butiken för att jag är ute efter ett par Levi's vintage 501. Men de hade inte det på den här lilla butiken i Huddinge. Så nu ska vi till BR för att vi lovade Adeli att hon skulle få en liten leksak om hon var duktig. Och det var hon. Vad säger du där bak? Jag är hungrig. Ja, jag är också hungrig. Jag vill ha mat. Mat? Du vill ha mat? Ja. Vill du ha mat eller mat? Jag vill ha mat. Mat? Mat. Mat. Jag ska matta med mat. Okej, vi äter mat. Jag ska äta. Alltså för på maten. Jag hoppas att jag inte ser lika sliten ut i datorn som jag gör här. Nej. Jag ser ut som en... Nu ser du som en natt. Och jag måste bara säga, det är så roligt nu när jag färgat håret så här, det lila rosa. Adeliba. Mamma! Du är typ Dolly Style! Och så tvingade hon mig att sjunga Rollercoaster. Mamma, du är Dolly Style! Är Dolly Style? Roligt tycker mamsi. Yay. Ja, nu går vi till BR. Vad blev det för något, Adi? Vad blev det för något? Får jag se? Ett frostägg. Det blir bra det. Du kanske får gå in innan mig. Det här var ju roliga grejer. Mums. Nu har vi fått i oss lite lurre. Nu är vi på väg hem igen för vi har gårdstädning. Alltså vi är så töntiga. Alltså vi är så tråkiga. Vi har så tråkig humor. Okej. Gårdstädning. Det roliga är att vi bor på typ det renaste
renaste. Åh, gud, jag ser ett fingeravtryck på kameran. Det kanske är jättesuddigt. Vänta, jag måste. Vi bor på den renaste gården. Så det här ska bli spännande att se hur mycket det som behövs städas. Lillesmorfen sover. Så nu är Kristoffer och Adeli ute på gården och hjälper till att städa lite. Men det ser inte ut som att de behöver göra så mycket eftersom att vi är en städad gård. Så verkar de inte vara ute och slita. Jag kollar på dem här genom fönstret, se om ni ser dem. De är liksom där borta. Och det ser ganska så lugnt ut och det är inte ens många som är där. Det är kanske är 15 stycken. Men jag försöker städa här inne. Det är så rörigt. Jag ska nästan visa er. Okej, det såg inte så rörigt ut. Men det känns mycket mer rörigt än vad det är. Ja, men du vet, det ligger liksom leksaker här längs gången. Och sen så står min kartong där med present i som jag fick igår. Och sen så liksom bara skiter på bordet och dammigt på golvet och sånt där. Och jag får ju direkt panik. För jag är så här, jag måste ha rent runt omkring mig för att jag ska må bra. Och vi ska dessutom ha visning på torsdag. Vi har ju lagt ut vår lägenhet på Hemnet. Jag har ju länkat annonsen på min Instagram om ni vill gå in och kolla. Så vi ska visa in på torsdag så jag måste liksom storstäda och få ordning allting inför visning. Så jag tänkte jag börjar idag så att jag har inte lika mycket att göra när det är liksom dagen innan. Så, japp. Presenten igår av Kristoffer. Den här kameran. Canon. Ni ser ju här vilken härlig vidvinkel det blir. Jag hoppas att ni tycker att det blir roligare att kolla på vloggarna nu när vi har en extra bra kamera. Men jag fick den här igår av Kristoffer i födelsedagspresent. Jag fyllde den 21. Men han kunde inte hålla sig. Det var inte jag som tjatade på honom att jag skulle öppna min present, utan det var han. Men han var, innan jag fick öppna så var han så här: okej, du får öppna den nu. Men då får du inte klaga på att den är dyr och att vi ska lämna tillbaka den och så vidare. För det brukar jag alltid göra. Men nu hade han sparat ihop all drick som han hade fått på restaurangen. För att han ville köpa den här till mig. För jag tycker att det är så kul att vlogga. Så vill jag ju liksom. Det är så klumpigt och grunt med en vanlig systemkamera. Och då fick jag ett sånt här kit också. Så här ser det ut. Och så kameran till då. Nu har jag inte den kartongen. Men i det här kitet så fick man liksom med ett sånt här vattenskydd. Man lägger kameran här i. Nu vet jag inte riktigt hur man öppnar det här. Okej. Okay. Jag ska inte förstöra någonting. Så kan man ha med sig kameran på stranden. Man kan ha den ute när det regnar. Och då skyddas kameran. Smart va? Och så fick jag med massor med extra batterier. Och jätteroligt. Gud, jag blev så glad. Jag trodde jag skulle få typ ett par sandaler eller någonting som jag hade önskat mig. Jag har varit jätteöverraskad. Och så lätt var det att bli distraherad från städningen. Så, nu fortsätter vi. Så det går inget bra för mig. Jag skulle ta ner tavlan här för att vi ska bättra på väggfärgen. Och så bara ramlar ner och går sönder. Fasiken. Ja, hörni, nu är klockan snart 7. Det är inte så mycket som har hänt här hemma. Bergkorv. Det ser typ stökigare ut nu än vad det gjorde innan. Men det är för att jag tänker så här. Alltså när jag var på visningen i den här lägenheten, då gick jag in och öppnade alla garderober bara för att kolla alltså vad man får plats med och hur det ser ut. Så jag tänker, det kommer väl de som kom på visningen också göra. Så då vill jag. Har du bajskorv? Så då ville jag städa och fixa så att det ser fräscht ut. Så nu är det liksom kaos överallt. Nu är det verkligen kaos. Jag ska visa. Alltså här håller jag på att sortera. För att jag har liksom gjort ordning här i garderoben. Oj, ett paraply. Så att det ska se rent ut där. Jag har liksom vikt här i vårt linneskåp ordentligt. Och i städskåpet har jag gjort ordning. Och liksom jag har försökt städa i ordning alla skåp. Bara för att det ska se
oj, alltså fräscht ut när man öppnar upp. För det är inte kul om folk går runt här och så ser det helt crazy ut. Då kanske ingen som vill köpa, tänker jag. Inte vet jag. Men så det håller jag på med nu. Fast jag måste ta lite, alltså jag tar lite pauser emellan, för jag måste ju mata Lycka och sånt där. Hon är inte så happy. Men det vi ska göra nu, eftersom att klockan är snart 7, vi ska laga lite mat. Så jag håller på att göra någonting bara enkelt, men jag tycker att det här är så gott. Färsk pasta med mozzarella och tomat. Ni har sett mig göra detta förut. Så det är ingen nyhet. Ja. Mozzarella, mozzarella, mozzarella. Ho, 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 ho. Kommer hit och snor. Så, mitten är serverad. Ser inte så tjusigt ut, men det är enkelt och gott. Visst gillar du det här, Adeli? Och jag kan bli det här. Är det lite varmt? Mumsigt, va? Nu är det kvällsstädning, kvällstvättning. Lycka har badat och Adi duschar. Är det skönt, gumman? Ja. Mm. Är det skönt, gumman? Ja. Men du kan inte spruta vatten nu sådär. Då blir vi blöta. Ja. Och... Bra, Lycka! Kom igen då! Titta, hon är snart över. Bra! Hon tog inte. Lycka började rulla. Hej, Lycka! Vad duktig tjej! Hej, ja. Ska vi klä på dig pyjamas då, gumman? Men han tog inte. Det är skönt att man inte missar såna där tillfällen. Nu fick man se en rulla. Så, klockan är strax efter 10 och nu har äntligen båda barnen somnat. Lycka sovit ett tag, men Adeli var svår nattad ikväll. Alltså, hon brukar oftast somna ganska så tidigt när hon liksom har varit igång en hel dag. Men idag, hon har sagt bajskort till mig cirka 100 gånger. Så det var en riktigt jobbig nattning idag. Men nu sover hon, Lycka sover. Och nu, alltså tanken var att jag skulle fortsätta städa. Men jag orkar inte, så jag får fortsätta imorgon. För nu vill jag bara krypa ner i soffan. Och liksom försöka hinna få några minuter. Och vila och bara få egen tid. Dricka lite te och kolla på Eurovision. Det har ju varit igång nu ett tag. Men det är aldrig för sent att hoppa in. Kristoffer är ju på svensexa. Och han har fått order om att han inte får komma hem ikväll och sova. Utan han får sova hos en kompis. Så vi får se när han kommer hem imorgon. För vi måste faktiskt fixa med lägenheten. Vi ska måla listor och lite sånt där inför visningen. Så jag hoppas att han inte är för bakis imorgon. Vi får se. I alla fall. Tack för att ni tittade idag. Vi syns igen på onsdag. Och tisdag på familjvecka för vecka om ni följer oss där. Ja, ha det bra. Puss och kram. Hej då!